Hello, queens and kings of Los Intervevos. Hedlund här från oneman20voices.com med ett nytt avsnitt av Hedlund spelar. Och den fortsatta nostalgitrippen som är Mega Man 2 i Mega Man Legacy Collection. Som, gå tillbaka i spellistan med Mega Man så får du reda på vad det är för typ av spel och så vidare om du inte har sett dem tidigare i klippen. Men jag måste börja med att fråga som vanligt. Hur mår du? Hoppas allting är bra. Hoppas du har en grym dag. Och du, vi fortsätter med Mega Man. För nostalgin fortsätter och det är dags för Airman. Och jag lovade ju, sist jag släppte en video så lovade jag att musiken kommer att bli fantastisk. Och så kommer du få se en... Jag skulle nog säga att den är rätt rasistisk liten figur också. Men... Vi kommer dit. Frågan är om jag ska prova med bakgrunden. Bara få se hur det ser ut. Alltså borden sådär. Bara se. Ja, det gör sig ju bra liksom. Ja, det gör ingenting. Vi kör. Och direkt kommer de små gubbarna. Nej, de kommer inte ur öronen här, eller hur? Det är först när jag hoppar på, nu. Där. Alltså, det kan vara min fantasi. Och jag förstår att det är pixlarna som gör att det blir så här. Att det kanske inte är helt... Det var inte en tanke så. Men du förstår vad jag menar. Det ser ut som gamla nidbilder när man pratar om Afrika och hottentottarna. Alltså, det ser helt galet ut. Och men det är kanske bara jag. Alltså Airman, Mega Man 2. Airman, den här banan är ju någonstans, alltså det blandade. Det här är någon, min favorit. Inte bandesignsmässigt kanske, men det, jag kan den utan och innan. Och låten är, oh jäklar, det här höll på att bli tråkigt. Ja, men vad fan så. Men låten är... Kanske skulle ha tagit... Jag har helt glömt bort att jag har de här. Woodman ska vi inte ha, hon ska vi spara. Metal man. Nej, men det är någonting med musiken just det. Så. På den här banan och... som jag bara älskar. Har du kommit fram till din... Till din favoritboss ännu? Har jag kommit dit? Jag tror att de flesta gillade Airman faktiskt. Så unik är han nog inte. Så där. Nu är det säkert någon som undrar. Nej, eller kommer ju alltid en fråga. Ni är ju helt fascinerande. Fantastiska på alla möjliga olika sätt. Mina kära followers. Men. Oj. Ajda. Det kommer ju säkert. Men vad fasen. Åh, jäklar. Där var han. Där. Kanske jag ska vänta om det kommer... Oj, där ja. Sådär, hälsa och annat gött. Så, det kommer säkert komma en fråga nu. Sen, när ska du spela Euro Truck Simulator? För det gör alltid. Det kommer alltid en sån fråga. Det hör till. Men du kanske märker att jag inte har streamat så mycket på senaste tiden. Och det beror på ett, att det är svårt att få, har varit svårt att få tid. Men också på det faktum att jag tycker att det är någonting... När jag började göra en YouTube-kanal, eller började göra Let's Plays rättare sagt, så fanns det ett mål med att liksom, jag vet inte, göra det på det här sättet, att det är bara jag som spelar och du får underhållning för dig själv. För att det är så lätt. Oj, hur, de är ju helt osynkade de här hornen nu. Det kommer bli jättesvårt där. Nu då. Nej, oj, det gick. Det var ju liksom att göra underhållning för dig. Det är det som är tanken med varför jag håller på med det här. Nej, men jag kan inte hoppa när den där kommer. Men... Nej. Och är det så långt? Varför fick jag bli så? Jag har inte... Nej. Var bara jag som var rädd. Feg. Och underhållning för dig. Att titta... Yeah. Att titta på när det passar dig liksom. Istället för tv eller vad det nu skulle kunna vara. Men... Nej! Det här var ju inte bra. Kändes oproffsigt. Men farbror har gamla... extra liv! Alla är nöjda och glada. Jag är nöjd och glad. Tanken är ju att göra underhållning helt enkelt. Och när jag streamar så blir det så lätt att jag fokuserar
så mycket på chatten och det kommer så mycket frågor och det är ofta samma frågor om och om igen. Och då blir det inte den där typen av underhållning. Så att därav har jag försökt att tagga ner lite med streamandet. Det kommer kanske inte bli lika ofta framöver. Och jag vet inte, berätta gärna vad du tycker om det. För jag vet att vissa tycker jättemycket om de här Hedlund spelar och mindre om Hedlund streamar. Sen finns det ju de som tycker om Hedlund. När jag streamar mer än de här. Men jag är jättenyfiken på att höra vad du tycker av förklarliga skäl. Men jag vill också Jag vill liksom ta tillfället i akt och förklara varför det inte har varit så många streams. Så att du får en förklaring på det. Nu kommer det fågel. Där. Äntligen fågel. Är det någon gubbe som tittar fram liksom? Tar de båda händerna och kikar ut så ur plattformen? Eller är det en gubbe som har öron som är vingar? Svårtytt. Oj, vi är redan framme. Igen, jag fortsätter att bli förvånad över hur korta banorna är. De var mycket längre när jag var liten. Vilket de inte var, men de upplevdes mycket längre. Oj då. Jag ska väl ha Woodman mot honom, va? Byte. Jag tror att det är Woodman. Och så ska man bara hoppa över här. Ja, du såg ju hur mycket det tog. Hoppa över här. Nej, men vad fan. Så. Oh, jag fick stå. Titta, förvisso står jag och tittar glorakt in i väggen. Men jag har löven som snurrar. Och du hör ju hur spelet kämpar med att få fram alla 8 bitars ljud. Det blev en jättekort let's play. Alltså de är ju inte så långa de här. Oj, jo, meddelande! När jag var liten så läste jag alltid massage från Dr. Light. Att han skulle komma in och massera mig. Mycket sådana konstiga saker man var för när man var liten. Jag satte ibland, jag och min lilla syster när vi spelade co-op, ibland satte vi röster på spela eller på gubbarna och så satt vi och pratade fram och tillbaka när vi spelade. Pocky och Rocky fanns det ett spel som hette Super Nintendo. Det lånade vi av en kompis. Där satt vi och pratade fram och tillbaka. Jag var Pocky, för det var väl tvättbjörnen. Rocky var tjejen med, hon hade någon sån här, kastade hon någon skriftrullar eller någonting. Ja, men då satt vi och pratade hela vägen genom som att det var en tecknad film. Så här, nej, nu kommer fiender! Whoa! Det kanske vi var helt ensamma om. Ja. Jo då, så att jag har precis erkänt att jag och min syrra är helt knäppa i huvudet. Men det är helt okej! För så ska det vara. Världen mår bättre utav det. Du, nästa blir väl, jag skulle säga, Flashman. Bara för att det är också en favoritlåt i mina öron. Jag vet inte vad du tycker, men det blir nästa avsnitt. Tack så mycket för att du kikade på Mega Man 2. Det här i spelet är ju helt magiskt. Gå tillbaka och kolla de andra bossarna så hittar du din favoritboss. Och prenumerera så missar du inga videos framöver. Och tryck like om du tyckte om. Tryck tummen ner om du tyckte att det här var det värsta du någonsin lagt ögonen på. Det spelar egentligen ingen roll. För det viktigaste är att du sprider nätkärlek. Ta hand om dig. Framförallt tar hand om dig så du kan vara snäll mot dig själv och mot andra. Och så kanske vi springer på varandra i en annan video framöver. Nu, må så gott. Ha en grym dag. Eller om du ska sova, titta på det här innan du går och lägger dig. Godnatt. Tjong!